Lektion 1. Vad sägs om att gå ut på middag ikväll? Hej Anna, vad sägs om att gå ut på middag ikväll? Jag känner inte för att laga mat. Hej John. Det låter som en bra idé. Vart vill du åka? Vad sägs om den nya italienska restaurangen i centrum? Jag har hört bra saker om det. Visst, jag är redo för att prova något nytt. Vilken tid ska vi åka? Vad sägs om klockan 19.00? Det borde ge oss tillräckligt med tid att göra oss redo. Låter bra. Jag ska börja göra mig redo nu så vi inte har bråttom. Jättebra. Jag ska kolla om vi behöver göra en bokning, bara för att vara säker. Bra idé. Det kan bli upptaget, särskilt på helgerna. Låt mig veta om vi behöver en. Kommer att göra, Anna. Jag ringer och gör en reservation om det behövs. Tack, John. Jag uppskattar att du tar hand om det. Inga problem, Anna. Jag vill att vår middag ikväll ska vara stressfri. Jag också, John. Det blir trevligt att koppla av och njuta av en måltid tillsammans. Jag ser fram emot det. Jag har längtat efter god italiensk mat. Samma här. Jag kan inte vänta med att prova deras pasta eller kanske lite pizza. Menyn ser utsökt ut. Jag är säker på att vi hittar något vi båda gillar. Det är säkert. Italienska köket har något för alla. Jag är glad att vi är på samma sida. Det är alltid kul att utforska nya restauranger tillsammans. Absolut, John. Det håller saker intressanta och lägger till variation i våra matupplevelser. Och det är också ett trevligt sätt att bryta från vår vanliga rutin och njuta av en speciell kväll. Jag kunde inte hålla med mer, John. Det är de små sakerna som gör livet roligare. Bra sagt, Anna. Låt oss göra ikväll en minnesvärd middagsutflykt. Jag är för det, John. Jag ska göra klart och vi kan gå ut klockan 19.00. Perfekt. Jag ska se till att allt är klart för vår kväll. Vi ses om lite, Anna. Vi ses snart, John. Jag ser fram emot vårt middagsdatum. Lektion 2. Det är dags att shoppa nya kläder. Hej Anna, när vintern närmar sig tror jag att det är dags att shoppa nya kläder. Hej John. Det är en bra idé. Jag har känt mig lite kylig den senaste tiden. Vad ska vi shoppa? Det finns ett varuhus i centrum som har ett bra urval av vinterkläder. Ska vi åka dit? Låter bra för mig, John. Jag har hört att de har varma och snygga alternativ. Vi kan åka i helgen. Vad sägs om lördag eftermiddag? Lördagen funkar för mig. Jag markerar det i kalendern så att vi inte glömmer. Jättebra. Vi bör göra en lista över vad vi behöver innan vi går till affären. Det är en bra plan, John. Vi kan notera de artiklar vi letar efter, som rockar, tröjor och stövlar. Glöm inte halsdukar, handskar och hattar. De är viktiga för att hålla sig varma på vintern. Du har rätt, John. Jag kommer att se till att inkludera dem i vår lista också. Det är alltid en bra idé att kolla våra nuvarande vinterkläder för att se om något behöver bytas ut. Det är sant.
Vi kan donera dem vi inte längre behöver till de som behöver det. Det är en tankeväckande idé, Anna. Låt oss se till att vi handlar ansvarsfullt och tar hänsyn till andra också. Definitivt, John. Det är viktigt att vara uppmärksam på våra handlingar och hjälpa vad vi kan. Låt oss också hålla ett öga på eventuella försäljningar eller rabatter för att få bästa valuta för pengarna. Absolut, John. Att spara lite pengar när du handlar är alltid en bonus. Jag ser fram emot att hitta några mysiga och snygga vinterkläder. Det kommer att bli kul. Jag känner likadant, John. Det är spännande att uppdatera vår garderob för den kallare årstiden. Vi kommer att se till att välja kläder som passar bra och håller oss varma. Komfort är nyckeln. Komfort och stil går hand i hand, John. Vi hittar den perfekta balansen. Ska vi ta en bit att äta efter vår shoppingresa? Det kommer att bli ett trevligt sätt att avsluta dagen på. Det låter som en plan, John. Vi kan unna oss en varm måltid och koppla av. Kul att du är ombord, Anna. Det kommer att bli en produktiv och trevlig dag. Jag är tacksam för att ha dig som min shoppingkompis, John. Låt oss göra det till en lyckad resa. Likaså, Anna. Vi är ett fantastiskt team. Låt oss göra oss redo för en rolig dag med shopping och vintermode. Lektion 3. Semestern närmar sig för våra barn. Hej Anna, inser du att semestern närmar sig för våra barn? Hej John. Ja, jag har tänkt på det. Det är skönt att ha lite ledigt från skolan. Absolut. Vi bör planera några aktiviteter för att hålla dem underhållna under paus. Det är en bra idé. Vi kan ta dem till parken, ha en filmkväll eller kanske till och med åka på en kort resa. Jag gillar dessa förslag. Det är viktigt att få ut det mesta av sin lediga tid och skapa varaktiga minnen. Jag håller med. Det är också en möjlighet för oss att tillbringa kvalitetstid tillsammans som en familj. Vi kan involvera barnen i planeringsprocessen och låta dem välja några aktiviteter de vill göra. Det är ett bra sätt att få dem att känna sig inkluderade och upphetsade över paus. Vi kan också uppmuntra dem att engagera sig i kreativa aktiviteter som teckning, hantverk eller läsning. Det är en underbar idé, John. Det hjälper till att stimulera deras fantasi och håller dem engagerade. Vi bör också se till att de får tillräckligt med vila och avkoppling under paus. Definitivt. Det är viktigt för dem att ladda upp och vara redo för nästa termin. Kanske kan vi ha en pyjamadag där vi alla stannar och har en mysig dag hemma. Låter härligt, John. Det kommer att bli en dag av avkoppling och kul. Låt oss också komma ihåg att balansera sin fritid med några pedagogiska aktiviteter, som pussel eller pedagogiska spel. Bra poäng, John. Lärande kan fortfarande vara roligt, även under en paus. Jag är tacksam för denna kommande semester. Det ger oss en chans att återansluta med våra barn. Jag också, John. Familjetid är värdefull och jag ser fram emot att få ut det mesta av det. Vi kommer att se till att skapa en lycklig och minnesvärd paus för våra barn. Absolut, John. Deras lycka är vår prioritet. Låt oss börja planera och göra det till en speciell tid för alla.
Jag är tacksam över att ha dig som min partner, Anna. Vi är ett bra team för att skapa underbara upplevelser för vår familj. Jag känner likadant, John. Tillsammans kan vi göra denna semester till en riktigt glad och minnesvärd semester. Lektion 4. Har du sett några bra tv-program nyligen? Hej Anna, har du sett några bra tv-program nyligen? Hej John. Ja, jag har tittat på en ny serie. Det är riktigt bra. Åh, det låter intressant. Vad heter det? Den heter Kronan. Det handlar om den brittiska kungafamiljen. Jag har hört talas om det. Är det ett drama eller en dokumentär? Det är ett historiskt drama. Skådespelet och berättandet är fantastiskt. Det låter spännande. Jag tycker om shower baserade på verkliga händelser. Du kommer definitivt att gilla den här då. Det ger en fascinerande inblick i brittisk historia. Jag lägger till den i min watchlist. Några andra shower du rekommenderar? Stranger Things är en annan bra show. Det är en blandning av sci-fi, mysterium och äventyr. Jag har hört många positiva recensioner om den. Jag borde ge det ett försök. Definitivt. Det är fängslande och håller dig på kanten av din plats. Tack för rekommendationerna, Anna. Jag letar alltid efter nya program att titta på. Du är välkommen, John. Jag tycker om att upptäcka och dela bra tv-program. Det är trevligt att koppla av och varva ner med en bra serie efter en lång dag. Absolut. Det är ett bra sätt att fly till olika världar och berättelser. Och det är ännu bättre när vi hittar program som vi båda tycker om att titta på. Jag håller med, John. Det är ett roligt sätt att spendera tid tillsammans och engagera sig i gemensamma intressen. Låt oss göra en plan för att titta på några avsnitt tillsammans snart. Låter som en plan, John. Vi kan laga lite snacks och ha en mysig tv-kväll. Jag ser fram emot det, Anna. Det blir en avkopplande och trevlig kväll. Jag också, John. Låt oss göra lite popcorn och göra oss redo för en bra show. Jag är glad att vi har dessa stunder att varva ner och njuta av varandras sällskap. Jag också, John. Det är de små sakerna som gör livet roligare. Absolut, Anna. Låt oss vårda dessa stunder och få ut det mesta av våra tv-kvällar tillsammans. Jag kunde inte hålla med mer, John. Här är bra shower och kvalitetstid. Lektion 5. Vår granne vill donera sin katt. Hej Anna, gissa vad? Vår granne vill donera sin katt. Hej John. Åh, verkligen. Det är intressant. Varför vill de ge bort sin katt? De nämnde att de har vissa förändringar i sin livssituation och inte längre kan ta hand om katten. Jag förstår. Det är olyckligt för dem, men det kan vara en möjlighet för någon annan att ge katten ett kärleksfullt hem. Exakt. Jag tänkte att vi kanske kunde överväga att adoptera katten. Våra barn har bett om ett husdjur. Det är en bra idé, John. Att ha ett husdjur kan lära dem ansvar och vara en källa till sällskap.
Jag håller med. Dessutom skulle det vara trevligt att ha en lurvig vän runt huset. Vi bör prata med vår granne och lära oss mer om kattens personlighet och behov. Definitivt. Det är viktigt att se till att katten passar bra för vår familj och livsstil. Vi bör också överväga om vi har tid och resurser att ta hand om katten ordentligt. Absolut. Att äga ett husdjur kräver engagemang och uppmärksamhet. Låt oss prata med barnen och se hur de känner för att ha en katt som ny familjemedlem. Bra idé, Anna. Deras åsikter är viktiga och det är viktigt att involvera dem i beslutsprocessen. Om vi bestämmer oss för att adoptera katten bör vi också se till att schemalägga ett besök hos veterinären för en kontroll. Det är ett ansvarsfullt förhållningssätt, Anna. Vi vill säkerställa kattens hälsa och välbefinnande. Låt oss samla mer information och diskutera det ytterligare innan vi fattar ett slutgiltigt beslut. Håller med, Anna. Det är ett stort beslut och vi vill se till att det är rätt för vår familj. Oavsett om vi adopterar katten eller inte, är det typ av vår granne att tänka på att hitta ett bra hem för sitt husdjur. Absolut, Anna. Det visar deras omsorg och ansvar gentemot kattens välbefinnande. Låt oss hålla kattens välfärd i åtanke när vi överväger vårt beslut. Definitivt, Anna. Vi ser till att göra ett välinformerat val som är bäst för alla inblandade. Jag är glad att vi har det här samtalet, John. Det visar vår omtänksamhet och omtanke. Jag också, Anna. Det är viktigt att närma sig sådana beslut med omsorg och öppen kommunikation. Oavsett vilket beslut vi fattar är jag övertygad om att det kommer att vara rätt för vår familj. Jag känner likadant, Anna. Vår kärlek och omsorg kommer att vägleda oss i att göra det bästa valet. Lektion 6. Vi kommer att ha ett nytt sjukhus i närheten. Hej Anna, har du hört talas om det nya sjukhuset som byggs i vår stad? Hej John. Ja, jag har hört några nyheter om det. Det är spännande att vi har ett nytt sjukhus i närheten. Definitivt. Det kommer att ge fler hälso- och sjukvårdsalternativ och bättre tillgång till medicinska tjänster. Det är goda nyheter för vårt samhälle. Det är viktigt att ha kvalitetshälsovårdsanläggningar nära hemmet. Jag håller med. Det kommer att vara bekvämt för oss och våra grannar i tider av medicinska nödsituationer. Jag hoppas att det nya sjukhuset kommer att ha avancerad medicinsk utrustning och skicklig vårdpersonal. Jag har läst att det kommer att bli en toppmodern anläggning med ett brett utbud av medicinska specialiteter. Det är imponerande. Det betyder att vi inte behöver resa långt för specialiserade behandlingar eller operationer. Det kommer också att skapa arbetstillfällen för vår personal i vår stad. Det är en positiv inverkan. Det kommer att bidra till den lokala ekonomin och ge sysselsättning. Jag är nyfiken på när sjukhuset förväntas öppna sina dörrar. Jag är inte säker på exakt datum, men jag hörde att det är planerat att öppna inom nästa år. Vi bör hålla utkik efter uppdateringar eller tillkännagivanden om öppningen. Absolut. Det skulle vara intressant att ta en rundtur på det nya sjukhuset när det är klart. Det är en bra idé. Det kommer att ge oss en chans att se anläggningarna och lära oss mer om de tjänster de erbjuder.
Jag hoppas att det nya sjukhuset också kommer att fokusera på att ge medkännande och patientcentrerad vård. Ja, det är avgörande. Patienternas välbefinnande och komfort bör alltid prioriteras. Det är lugnande att veta att vi snart kommer att ha en modern sjukvårdsanläggning tillgänglig för oss. Definitivt. Det är en positiv utveckling för vår stad och den övergripande sjukvårdsinfrastrukturen. Låt oss hålla oss informerade och dela alla uppdateringar vi stöter på om det nya sjukhuset. Låter som en plan, Anna. Det är viktigt att hålla oss själva och våra grannar informerade. Jag är tacksam för att vi har bra sjukvårdsalternativ i vår stad. Det ger sinnesfrid. Jag känner likadant, Anna. Det är tröstande att veta att medicinsk vård av hög kvalitet kommer att vara lättillgänglig. Vi har turen att ha detta nya tillskott till vår stads sjukvårdsresurser. Absolut, Anna. Det är ett steg framåt för att förbättra välbefinnandet i vårt samhälle. Låt oss hoppas att det nya sjukhuset kommer att uppfylla våra invånares behov och ge utmärkt vård. Jag har stora förhoppningar, Anna. Här är en hälsosammare framtid för vår stad med det nya sjukhuset. Lektion 7. Vet du vilket djur som är snabbast i världen? Hej Anna, vet du vilket djur som är snabbast i världen? Hej John. Jag tror att det är cheetah. De kan springa riktigt snabbt, eller hur? Det stämmer, Anna. Cheetahs är kända för sin otroliga hastighet. Hur snabbt kan de springa? De kan nå hastigheter på upp till 70 miles per timme, 113 kilometer i timmen. Wow, det är fantastiskt. Inte konstigt att de anses vara det snabbaste landdjuret. Ja, deras hastighet hjälper dem att fånga sitt byte under jakter. Finns det några andra djur som också är väldigt snabba? Ja, ett annat snabbt djur är vandringsfalken. Det är den snabbaste fågeln i världen. Verkligen? Hur snabbt kan den flyga? Vandringsfalken kan nå hastigheter på över 240 miles i timmen, 386 kilometer i timmen, under sina jaktdyk. Det är otroligt. Det måste vara en imponerande syn att se. Absolut. Det är fascinerande hur olika djur har anpassat sig för att vara snabba på sina egna sätt. Finns det några andra djur du känner till som är exceptionellt snabba? Ja, segelfisken är känd som den snabbaste simmaren bland fiskar. Hur snabbt kan den simma? Den kan simma med hastigheter upp till 68 miles per timme, 110 kilometer i timmen. Det är ganska imponerande för en fisk. Verkligen. Det är fantastiskt att se olika hastigheter och förmågor i djurriket. Att lära sig om dessa snabba djur är verkligen intressant. Jag håller med, Anna. Naturen har några otroliga varelser med anmärkningsvärda förmågor. Det är fascinerande att se hur de har utvecklats för att överleva och trivas i sina miljöer. Absolut. Det är en påminnelse om naturens mångfald och underverk. Tack för att du delar med dig av denna information, John. Jag har lärt mig något nytt idag. Du är välkommen, Anna. Jag är glad att jag kunde dela några intressanta fakta med dig.
Naturen upphör aldrig att förvåna mig. Jag är alltid angelägen om att lära mig mer om det. Jag känner likadant, Anna. Det finns alltid något nytt och fascinerande att upptäcka. Låt oss fortsätta utforska och uppskatta djurrikets underverk. Absolut, Anna. Det är en oändlig källa till fascination och lärande. Lektion 8. Jag hörde talas om en intressant vandringsled i närheten. Hej Anna, jag hörde talas om en intressant vandringsled i närheten. Vill du gå på en vandring? Hej John. Visst, jag är alltid redo för ett utomhusäventyr. Berätta mer om vandringsleden. Det kallas Skogsstigen. Det är känt för sin natursköna skönhet och mångsidiga vilda djur. Det låter underbart. Hur lång är leden? Den är cirka 8 kilometer lång, så det är en måttlig vandring som borde vara hanterbar för oss. Jättebra. Finns det några specifika landmärken eller intressanta platser längs leden? Ja, det finns ett vackert vattenfall ungefär halvvägs genom leden. Det är en perfekt plats att ta en paus och njuta av utsikten. Jag älskar vattenfall. Det kommer att vara ett bra tillfälle att ta några bilder. Definitivt. Leden passerar också genom en tät skog, så vi kommer att vara omgivna av frodig grönska. Jag tycker att skogarna är så fridfulla och uppfriskande. Det kommer att bli en trevlig flykt från staden. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Naturen har ett sätt att föryngra våra sinnen och andar. Är leden väl markerad? Jag vill se till att vi inte går vilse. Ja, leden är välskött och har tydliga markörer längs vägen. Vi borde inte ha några problem att hålla oss på rätt spår. Det är lugnande. Jag är inte den mest erfarna vandraren, men jag tycker om att vara i naturen. Oroa dig inte, Anna. Det är ingen svår stig, och vi kan ta oss tid att njuta av omgivningen. Tack för att du har tålamod med mig, John. Jag uppskattar det. Självklart, Anna. Det viktigaste är att ha en säker och trevlig upplevelse tillsammans. Behöver vi ta med någon speciell utrustning eller förnödenheter för vandringen? Det är alltid en bra idé att bära bekväma vandringsskor och ta med en ryggsäck med vatten, snacks och solskyddsmedel. Det är vettigt. Jag ska se till att packa de väsentliga sakerna. Jättebra. Låt oss också kolla väderprognosen innan vi åker, bara för att vara beredda. Bra poäng, John. Vi vill se till att vi har rätt kläder för förhållandena. Jag är glad över den här vandringen, Anna. Det är en chans att utforska naturen och tillbringa kvalitetstid tillsammans. Jag också, John. Jag ser fram emot skönheten och lugnet i Skogsstigen. Låt oss sätta ett datum och få det att hända. Det kommer att bli ett minnesvärt äventyr för oss. Håller med, John. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på denna vandringsresa med dig. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse, Anna. Vi ses snart, och låt oss göra oss redo för vår vandring. Vi ses snart, John. Jag räknar ner dagarna. Lektion 9. Jag har funderat på att resa till London. Hej Anna, jag har funderat på att resa till London. Vad tycker du? Hej John. Det låter som en bra idé. London är en så levande och historisk stad.
Jag har hört så mycket om dess berömda landmärken som Big Ben och Tower Bridge. Det finns så mycket att se och göra i London. Vi kan utforska museerna, besöka parkerna och uppleva den lokala kulturen. Det låter fantastiskt. Jag är särskilt intresserad av att besöka British Museum och se Rosetta Stone. British Museum är definitivt ett måste. Vi får se fantastiska artefakter från olika delar av världen. Jag är också upphetsad över att prova traditionell brittisk mat som fish and chips och afternoon tea. Absolut. Det kommer att vara ett utmärkt tillfälle att njuta av några läckra brittiska rätter. Jag har hört att kollektivtrafiken i London är ganska effektiv. Det kommer att göra det lättare att ta sig runt i staden. Det är sant. Vi kan använda de berömda röda dubbeldäckningsbussarna eller ta tunnelbanan för att utforska olika delar av staden. Det är också värt att överväga att ta en båttur på Themsen för att få ett annat perspektiv på staden. Det är ett bra förslag, John. Det skulle vara ett naturskönt sätt att se några av de ikoniska landmärkena längs floden. Vi bör också planera ett besök i Buckingham Palace och försöka bevittna hangning av Teguard-ceremonin. Det är en klassisk London-upplevelse. Det ska bli intressant att se de kungliga traditionerna på nära håll. Jag är upphetsad över att fördjupa mig i den lokala kulturen och kanske till och med fånga en teatershow i West End. Teaterscenen i London är känd över hela världen. Det skulle vara en minnesvärd upplevelse att se en liveföreställning där. Låt oss också ta lite tid att koppla av och njuta av de vackra parkerna i London, som Hyde Park eller St. James's Park. Bra idé, John. Det ska vara trevligt att ta en lugn promenad och ta en picknick i en av dessa grönområden. Vi bör börja undersöka och planera vår resplan för att få ut det mesta av vår resa till London. Definitivt. Det är alltid bra att vara förberedd och ha en grov uppfattning om de platser vi vill besöka. Jag ser verkligen fram emot det här äventyret, Anna. Det kommer att bli en fantastisk resa att minnas. Jag också, John. Att utforska den livliga staden London med dig kommer att bli en fantastisk upplevelse. Låt oss få det att hända, Anna. Vi kommer att ha en fantastisk tid att upptäcka allt som London har att erbjuda. Absolut, John. London, här kommer vi. Lektion 10. Vi bör prata om att checka in på flygplatsen. Hej Anna, är du redo för vår resa? Vi borde prata om att checka in på flygplatsen. Hej John. Ja, jag är upphetsad. Låt oss diskutera processen för incheckning på flygplatsen. Först måste vi se till att vi har våra pass och biljetter med oss. Rätt, det är de viktiga dokumenten som vi måste visa vid incheckningsdisken. Vi bör också kontrollera vikt och storleksbegränsningarna för vårt bagage. Det är en bra poäng. Vi vill inte ha några överraskningar eller extra avgifter för överviktiga väskor. Låt oss väga våra resväskor hemma för att se till att de uppfyller flygbolagets krav. Och det är en bra idé om att packa alla vätskor eller skäller i en klar, återförslutbar påse för säkerhet. Det stämmer. Vi vill inte ha några problem med säkerhetskontrollprocessen. När vi anländer till flygplatsen måste vi hitta incheckningsdisken för vårt flygbolag.
Ja, det finns vanligtvis skyltar eller informationstavlor för att vägleda oss till rätt disk. Vid incheckningsdisken måste vi visa våra pass och biljetter till flygbolagets personal. De kommer också att ställa oss några frågor och kan ge oss våra boardingkort. Boardingkortet är ett viktigt dokument. Den visar våra sittplatser och avgångsbord. Efter incheckning bör vi gå vidare till säkerhetskontrollområdet. Vi måste placera våra påsar på transportbandet för röntgenscreening. Och vi måste gå igenom en metalldetektor eller kroppsskanner. Det är viktigt att följa säkerhetspersonalens instruktioner under processen. När vi har passerat säkerheten kan vi gå vidare till avgångsporten. Det är en bra idé att kontrollera flyginformationsdisplayen för att bekräfta vårt gatnummer. Och vi borde komma fram till grinden i tid för att undvika att missa vårt flyg. Om vi har några frågor eller behöver hjälp kan vi alltid fråga flygplatspersonalen. De är vanligtvis hjälpsamma och redo att hjälpa passagerare. Det är sant. De kan ge information om bekvämligheter, butiker eller restauranger på flygplatsen. Slutligen bör vi förvara våra resehandlingar och boardingkort på ett säkert ställe. Ja, det är viktigt att ha dem lättillgängliga när det behövs. Att checka in på flygplatsen kan verka överväldigande, men om vi följer processen steg för steg blir det smidigt. Jag håller med, John. Låt oss se till att vi har allt i ordning och vara beredda på en problemfri incheckning. Absolut, Anna. Vi är nästan redo att börja vår resa. Det är en spännande tid. Jag kan inte vänta med att utforska nya platser med dig, John. Låt oss ha en fantastisk resa. Definitivt, Anna. Låt oss skapa oförglömliga minnen tillsammans. Ha en säker flygning. Lektion 11. Har du lagt märke till hur rena gatorna är i den här staden? Hej Anna, har du lagt märke till hur rena gatorna är i den här staden? Hej John. Ja, jag har. Det är imponerande hur välskötta och snygga de är. Absolut. Jag har sett arbetare regelbundet sopa och plocka upp skräp. Det är fantastiskt att se de ansträngningar de lägger på att hålla gatorna rena och inbjudande. Det gör promenader runt staden till en trevlig upplevelse. Jag håller med. Det är trevligt att se att människor är stolta över att hålla sin omgivning ren. Det visar också respekt för miljön och samhället. Definitivt. En ren stad skapar också ett positivt intryck för besökarna. Det återspeglar den övergripande livskvaliteten i staden. Det är inspirerande. Det får mig att vilja bidra till att hålla vår egen omgivning ren också. Varje liten ansträngning räknas. Vi kan börja med att slänga vårt eget skräp ordentligt. Och om vi ser något skräp kan vi plocka upp det och kasta det i en närliggande soptunna. Det är en bra idé. Vi kan föregå med gott exempel och uppmuntra andra att göra detsamma. Det är viktigt att skapa en ren och hållbar miljö för alla att njuta av. Absolut. Låt oss fortsätta att uppskatta och ta hand om de rena gatorna i denna stad. Håller med, John. Det är något vi alla kan vara stolta över.
Lektion 12. Skriv ut nya visitkort för vår nya medarbetare. Hej Anna, jag tror att det är dags att skriva ut nya visitkort till vår nya medarbetare. Vad tycker du? Hej John. Jag håller med. Det är viktigt att ha uppdaterade visitkort för vårt team. Vi bör inkludera den nya personalens namn, position och kontaktuppgifter på kortet. Definitivt. Det är viktigt för nätverkande och för att göra ett professionellt intryck. Vi bör också inkludera vår företagslogotyp och färger för att upprätthålla varumärkeskonsistens. Det är en bra poäng. Konsekvens är nyckeln till vår affärsidentitet. Har du några designidéer eller preferenser för de nya visitkorten? Jag tycker att vi borde hålla det enkelt och rent, med ett professionellt utseende. Jag håller med. En minimalistisk design med tydliga teckensnitt och relevant information kommer att vara effektiv. Vi bör också ta hänsyn till kortets storlek och material. Något hållbart och lätt att bära. Det är sant. Vi vill att korten ska tåla regelbunden användning och göra ett bestående intryck. Ska vi inkludera ytterligare detaljer, till exempel våra sociala mediehandtag eller webbplats? Det beror på den nya medarbetarens roll och vilken information de vill dela. Rätt. Vi bör diskutera det med den nya personalen för att säkerställa att deras preferenser beaktas. När vi har slutfört designen och informationen kan vi skicka den till en utskriftstjänst. Vi bör begära ett bevis innan vi skriver ut hela batchen för att kontrollera om det finns fel eller justeringar. Bra idé. Det är viktigt att ha korrekta och felfria visitkort. Och när vi har fått de tryckta korten kan vi distribuera dem till teamet och den nya personalen. Vi bör också behålla några extra kort om vi behöver mer i framtiden. Absolut. Det är alltid bra att vara förberedd och ha reservkort till hands. Jag är glad att vi tar hand om denna detalj för vår nya TIA-medlem. Det visar professionalism. Det är viktigt att ge dem de nödvändiga verktygen för att representera vårt företag. Håller med, Anna. Låt oss komma igång med att designa och skriva ut de nya visitkorten. Jag är glad att se det slutliga resultatet. Det kommer att vara ett bra komplement till vårt teams professionella image. Tack för din input, Anna. Dina idéer och uppmärksamhet på detaljer är värdefulla. Likaså, John. Jag uppskattar ditt samarbete för att göra vårt team starkare. Lektion 13. Vi måste träffa en viktig kund personligen. Hej Anna, jag har precis ringt med en viktig kund. Vi måste diskutera att träffa dem personligen. Hej John. Det låter som en stor möjlighet. När och var är mötet? Mötet är planerat till nästa vecka. Vi kommer att träffas på deras kontor i centrum. Det är fantastiskt. Vi bör förbereda oss för att göra ett gott intryck. Absolut. Vi behöver undersöka kundens bakgrund och förstå deras behov. Det är viktigt att vara kunnig och redo att ta itu med eventuella frågor eller problem de kan ha. Jag kommer att se till att ta med prover av våra produkter eller relevanta material. Det är en bra idé. Visuella hjälpmedel kan hjälpa till att illustrera våra erbjudanden och göra presentationen mer engagerande.
Vi måste också klä oss professionellt för mötet. Ja, vi borde bära affärskläder för att visa respekt och professionalism. Vi borde komma några minuter tidigt till mötet för att visa punktlighet. Att vara i tid är avgörande. Det visar att vi värdesätter deras tid och är pålitliga. Under mötet ska vi aktivt lyssna på kunden och ställa relevanta frågor. Det stämmer. Att förstå deras behov och bekymmer hjälper oss att skräddarsy våra lösningar efter deras krav. Vi bör också vara självsäkra och artikulerade när vi presenterar våra idéer eller förslag. Förtroende är nyckeln. Det hjälper till att bygga förtroende och visar att vi tror på våra produkter eller tjänster. Efter mötet bör vi följa upp med ett tackmail eller ett telefonsamtal. Att uttrycka tacksamhet och uppskattning för sin tid är en trevlig gest. Det är också viktigt att notera eventuella åtgärdspunkter eller nästa steg som diskuteras under mötet. Att hålla reda på detaljerna hjälper oss att hålla oss organiserade och säkerställa snabb uppföljning. Låt oss förbereda en agenda eller disposition för mötet för att hålla fokus och få ut det mesta av vår tid. Det är en bra plan. Det hjälper oss att hålla oss på rätt spår och täcka alla viktiga punkter. Jag ser fram emot detta möte. Det är en stor möjlighet för vår verksamhet. Jag också, John. Låt oss se till att vi är väl förberedda och redo att imponera på kunden. Tillsammans kan vi göra en positiv inverkan och bygga en stark relation med kunden. Absolut, John. Låt oss arbeta för ett lyckat möte och framtida samarbeten. Tack för dina insikter, Anna. Dina bidrag är värdefulla i våra förberedelser. Likaså, John. Jag uppskattar ditt samarbete och engagemang för vår framgång. Lektion 14. Firar nyår. Hej Anna, det nya året närmar sig. Hur ska vi fira det? Hej John. Det är spännande. Vi kan planera en liten sammankomst med våra vänner och familj. Det låter som en bra idé. Vi kan ha en mysig sammankomst hos oss. Vi borde dekorera huset med ballonger, streamers och kanske några festliga ljus. Absolut. Det kommer att skapa en glad och festlig atmosfär. Vi kan förbereda lite utsökt mat och snacks för alla att njuta av. Bra tänkande. Fingermat och aptitretare är alltid en hit under sammankomster. Vi bör också ha några drycker, både alkoholhaltiga och alkoholfria, för att tillgodose allas preferenser. Det är viktigt att se till att alla har något de kan njuta av. Vi kan spela lite livlig musik i bakgrunden för att sätta stämningen för firandet. Det är ett bra förslag. Musik bidrar alltid till den festliga andan. När midnatt närmar sig kan vi samlas för en nedräkning till det nya året. Ja, vi kan ha en klocka eller en timer för att markera årets sista sekunder. Och när klockan slår midnatt kan vi skåla med champagne eller mousserande juice. Det är en tradition att lyfta ett glas och önska varandra ett gott nytt år. Vi borde också ha några festpoppers eller konfetti för att göra ögonblicket ännu mer speciellt.
Det är en rolig idé. Det kommer att ge en touch av spänning och glädje till firandet. Efter nedräkningen kan vi utbyta kramar och önskningar för ett underbart år framöver. Det är dags att uttrycka tacksamhet och se fram emot en ny början. Vi kan också titta på fyrverkerierna på TV eller gå ut om det finns några i närheten. Att titta på fyrverkerier är alltid ett magiskt sätt att välkomna det nya året. Och hela kvällen kan vi spela några spel eller dela historier och skratt. Att spendera kvalitetstid tillsammans och skapa minnen är det som gör firandet minnesvärt. Låt oss inte glömma att ta några bilder för att fånga de lyckliga stunderna. Definitivt. Foton hjälper oss att vårda minnena från denna speciella natt. Jag ser fram emot att fira det nya året med dig, John. Det kommer att bli en fantastisk kväll. Likaså, Anna. Låt oss göra det till en kväll att minnas och börja det nya året med glädje och positivitet. Tack för din entusiasm, John. Din energi gör firandet ännu roligare. Och tack, Anna, för dina idéer och samarbete. Låt oss ha ett underbart nyårsfirande tillsammans. Lektion 15. Byta ut min gamla mobiltelefon. Hej Anna, jag har funderat på att byta ut min gamla mobiltelefon. Vad tycker du? Hej John. Det kan vara en bra idé. Hur länge har du haft din nuvarande telefon? Jag har haft det i ungefär 3 år nu. Det börjar visa tecken på slitage. Det är förståeligt. Tekniken går snabbt framåt och nyare telefoner erbjuder fler funktioner. Det är sant. Jag har märkt att min telefon är långsammare jämfört med nyare modeller. Har du funderat på vilka funktioner du vill ha i en ny telefon? Jag skulle vilja ha en telefon med en bättre kamera och mer lagringskapacitet. Det är viktiga faktorer att tänka på, särskilt om du gillar att ta bilder eller ladda ner appar. Jag vill också ha en telefon med längre batteritid. Min nuvarande telefon håller inte så länge som den brukade. Batteriets livslängd är definitivt avgörande. Det är frustrerande när telefonen dör snabbt. Jag har undersökt några alternativ online. Det finns många modeller att välja mellan. Det är en bra idé om att läsa recensioner och jämföra olika märken och modeller innan du fattar ett beslut. Jag har också tittat på priserna för att se till att det passar in i min budget. Att sätta en budget är smart. Det hjälper till att begränsa alternativen och förhindrar överutgifter. Jag tror att jag ska besöka några butiker för att se telefonerna personligen och få en känsla för dem. Det är en bra plan. Det är alltid bra att se och hålla telefonen innan du gör ett köp. Jag kommer också att kontrollera om det finns några pågående kampanjer eller rabatter tillgängliga. Bra idé. Du kanske kan hitta en bra affär och spara lite pengar. När jag bestämmer mig för en modell kommer jag att se till att överföra alla mina data och kontakter till den nya telefonen. Det är viktigt att säkerhetskopiera dina data och säkerställa en smidig övergång till den nya enheten. Absolut. Jag vill inte förlora någon viktig information. Om du behöver hjälp med att ställa in den nya telefonen, fråga gärna. Jag är här för att hjälpa dig.
Tack, Anna. Jag uppskattar ditt erbjudande. Jag kanske tar dig upp på det. Inga problem, John. Jag hjälper gärna till. Jag är glad över att få en ny telefon. Det kommer att bli en ny start med uppdaterade funktioner. Jag är säker på att du kommer att njuta av fördelarna med en ny telefon. Lycka till med din sökning, John. Tack, Anna. Jag ska hålla dig uppdaterad om vilken telefon jag väljer. Låter bra, John. Jag ser fram emot att höra om din nya enhet. Lektion 16. Jag tror att det är dags att installera ett antivirusprogram. Hej Anna, jag har haft några problem med min dator nyligen. Jag tror att det är dags att installera ett antivirusprogram. Vad tycker du? Hej John. Det är ett klokt beslut. Att ha ett antivirusprogram kan hjälpa till att skydda din dator från skadlig kod och virus. Jag har märkt att min dator har körts långsammare och ibland visas konstiga pop-up-annonser. Det är ett tecken på att din dator kan vara infekterad. Att installera ett antivirusprogram kan hjälpa till att upptäcka och ta bort eventuella hot. Vilket antivirusprogram skulle du rekommendera? Det finns flera välrenommerade antivirusprogram tillgängliga. Några populära är Avast, Norton och McAfee. Är de lätta att installera och använda? Ja, de flesta antivirusprogram har användarvänliga gränssnitt och erbjuder steg-för-steg-instruktioner för installation. Hur ofta ska jag köra en skanning på min dator? Det är en bra praxis att köra en regelbunden skanning minst en gång i veckan för att säkerställa att din dator är fri från hot. Kommer antivirusprogrammet att sakta ner min dator? Medan vissa antivirusprogram kan ha en liten inverkan på datorns prestanda är de flesta moderna program utformade för att minimera eventuell avmattning. Ska jag välja gratisversionen eller investera i den betalda versionen? Gratisversioner av antivirusprogram ger grundläggande skydd, men betalda versioner erbjuder ofta ytterligare funktioner och mer omfattande säkerhet. Det beror på dina specifika behov och budget. Jag tror att jag kommer att gå till den betalda versionen för att få bättre skydd. Känner du till några pålitliga webbplatser att köpa programmet från? Du kan köpa antivirusprogram direkt från respektive programvaruföretags officiella webbplatser. Det är alltid bäst att köpa från pålitliga källor. Jag ska se till att göra det. Tack för råd, Anna. Du är välkommen, John. Det är viktigt att prioritera säkerheten för din dator och data. När jag har installerat antivirusprogrammet planerar jag regelbundna uppdateringar för att hålla det uppdaterat. Det är en bra idé. Regelbundna uppdateringar säkerställer att ditt antivirusprogram har de senaste säkerhetsuppdateringarna och effektivt kan skydda din dator. Jag är glad att vi hade det här samtalet. Jag känner mig mer säker på att säkra min dator nu. Jag hjälper gärna till, John. Om du har fler frågor eller behöver hjälp under installationsprocessen, kontakta mig gärna. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt stöd. Inga problem, John. Var försiktig och håll dig säker online. Du också, Anna. Tack igen.
Lektion 17. Jag hörde att det är en tyfon som kommer vår väg. Hej Anna, jag hörde att det är en tyfon som kommer vår väg. Har du förberett dig för det? Hej John. Ja, jag har hållit ett öga på väderrapporterna. Jag har gjort några förberedelser för säkerhets skull. Det är bra att höra. Vilken typ av förberedelser ska vi göra för en tyfon? Det är viktigt att säkra lösa föremål utanför, som utemöbler eller växter som kan blåsas bort av starka vindar. Jag ska se till att ta in alla föremål som lätt kan transporteras bort av vinden. Dessutom bör vi fylla på viktiga förnödenheter som mat, vatten och batterier. Jag ska göra en lista över nödvändiga föremål och gå till butiken för att få dem. Det är också en bra idé att ha en ficklampa och en batteridriven radio vid strömavbrott. Jag ska kolla om vi har dessa saker hemma, och om inte, köper jag dem också. Se till att ladda dina elektroniska enheter, som din telefon, om vi tappar ström. Det är en bra påminnelse. Jag laddar min telefon och alla andra enheter jag kan behöva. Det är viktigt att hålla sig uppdaterad om väderförhållandena och lyssna på eventuella varningar eller råd som utfärdas av lokala myndigheter. Jag kommer att hålla ett öga på nyheterna och radion för uppdateringar om tyfonens väg och intensitet. Om myndigheterna rekommenderar evakuering är det viktigt att följa deras instruktioner och flytta till en säker plats. Absolut. Vår säkerhet bör vara högsta prioritet i sådana situationer. Slutligen är det viktigt att hålla sig inomhus och borta från fönster under stormen. Starka vindar och flygande skräp kan vara farliga. Jag ska se till att stanna i ett säkert område i huset och undvika att gå ut i onödan. Det är bättre att vara säker än ledsen. Låt oss vidta alla nödvändiga försiktighetsåtgärder och vara beredda. Tack för påminnelserna, Anna. Ditt råd är värdefullt för att säkerställa vår säkerhet under tyfonen. Du är välkommen, John. Vi är i det här tillsammans. Låt oss vara säkra och stödja varandra under tyfonen. Verkligen, Anna. Var försiktig och håll dig säker också. Låt oss hoppas på minimal påverkan från tyfonen. Lektion 18. Vi har inte hämtat vår e-post från brevlådan på länge. Hej Anna, jag insåg precis att vi inte har hämtat vår post från brevlådan på länge. Har du lagt märke till det? Hej John. Du har rätt. Jag glömde helt bort det. Vi borde kolla brevlådan snart. Jag undrar om det finns några viktiga brev eller paket som väntar på oss. Ja, vi borde inte låta det stapla för länge. Vi går och hämtar posten idag. Jag hoppas att det inte finns några räkningar eller viktiga dokument som vi har missat. Det är bättre att hålla sig på toppen av det. Vi vill inte missa några viktiga deadlines eller information. Jag tar med brevlådans nyckel och vi kan gå tillsammans för att se vad som finns inuti. Det låter som en plan. Det är alltid bra att ha någon med dig när du kontrollerar brevlådan. Låt oss se till att gå igenom posten noggrant och sortera ut det därefter. Vi kan separera räkningar, personliga brev och andra kategorier för att hålla saker organiserade. Och om det finns några paket, bör vi öppna dem och se vad som finns inuti. Ja,
Det är spännande att få paket. Låt oss inte lämna dem oöppnade för länge. När vi har kontrollerat allt kan vi kassera skräppost eller oönskade annonser. Det är en bra idé. Vi behöver inte hålla onödigt röran runt. Och om det är något viktigt eller brådskande bör vi ta itu med det omedelbart. Absolut. Vi bör inte fördröja att vidta åtgärder om det är något som kräver vår uppmärksamhet. Låt oss göra det till en vana att kontrollera brevlådan regelbundet från och med nu, så att vi inte missar något viktigt. Håller med. Det är en enkel uppgift som kan rädda oss från potentiella problem eller missade möjligheter. Tack för att du påminner mig, Anna. Låt oss gå och hämta posten direkt. Du är välkommen, John. Jag tar tag i nyckeln och vi tar hand om det tillsammans. Lektion 19. Jag är på humör för lite rostad kyckling. Hej Anna, jag är på humör för lite rostad kyckling. Vet du hur man gör det? Hej John. Ja, det gör jag. Det är faktiskt ganska enkelt. Vill du att jag ska dela receptet? Det skulle vara jättebra. Hur börjar vi? Förvärm först ugnen till 400 grader Fahrenheit, 200 grader Celsius. Okej, jag förstår. Vad är nästa? Skölj sedan kycklingen inifrån och ut med kallt vatten och klappa den torr med pappershanddukar. Ska vi krydda kycklingen? Ja, vi borde. Vi kan gnugga kycklingen med salt, peppar och andra föredragna kryddor. Du kan också lägga till några örter som rosmarin eller timjan för extra smak. Låter läckert. Vad gör vi efter smaksättning? Lägg kycklingen på en stekpanna eller en ugnsform med bröstsidan uppåt. Finns det några ytterligare steg? Ja, vi kan sätta in en hel citron eller lök i kycklinghålan för att ge smak. Det är ett trevligt tips. Vad kommer härnäst? Vi vill krossa kycklingen genom att binda benen ihop med köksgarn. Detta hjälper kycklingen att laga jämnt. Jag förstår. Och hur länge rostar vi det? Stek kycklingen i den förvärmda ugnen i cirka 20 minuter per pund, 450 gram. Så om det är en 4 pund kyckling ska den steka i cirka 1 timme och 20 minuter. Det är bra att veta. Måste vi basta kycklingen medan den steker? Ja, det är en bra idé att basta kycklingen var 30 minut. Du kan använda dropparna i pannan eller lite smält smör för att göra det. Jag ska se till att göra det. Något annat vi behöver tänka på? Ja, när kycklingen är klar, använd en köttermometer för att kontrollera den inre temperaturen. Den ska nå 165 grader Fahrenheit, 75 grader Celsius i den tjockaste delen av låret. Perfekt, tack för tipset. Vad gör vi när det är kokt? När kycklingen är kokt och når önskad temperatur, ta bort den från ugnen och låt den vila i cirka 10 minuter innan du snidar. Vila är viktigt för att hålla juicerna inne, eller hur? Exakt. Det hjälper kycklingen att hålla sig fuktig och låter smakerna sätta sig.
Jag kan inte vänta med att prova det. Tack för att du delar med dig av receptet, Anna. Du är välkommen, John. Njut av din hemlagade rostade kyckling. Lektion 20. Vet du om biblioteket har några intressanta romaner? Hej Anna, jag har letat efter en ny bok att läsa. Vet du om biblioteket har några intressanta romaner? Hej John. Ja, biblioteket har ett brett urval av romaner. Vi kan gå och kolla in det. Det låter jättebra. Hur hittar vi de romaner vi är intresserade av? Vi kan börja med att gå till fiktionsavsnittet i biblioteket. Det är vanligtvis ordnat alfabetiskt efter författarens efternamn. Okej, så vi letar efter författarens namn. Tänk om vi inte känner till några specifika författare. Om du inte är säker på någon viss författare kan du bläddra igenom olika genrer eller be bibliotekarien om rekommendationer. Det är en bra idé. Jag ska fråga bibliotekarien om några förslag. Vad händer om jag vill ha en specifik bok? Om du har en specifik bok i åtanke kan du kolla bibliotekets onlinekatalog eller be bibliotekarien hjälpa dig att hitta den. Hur använder jag onlinekatalogen? Bibliotekarien kan vägleda dig om hur du använder onlinekatalogen. Du kan söka efter bokens titel, författare eller nyckelord. Det är till hjälp. När vi hittar boken, hur lånar vi den? När du har hittat boken du vill låna kan du ta den till bibliotekariens skrivbord. De hjälper dig med låneprocessen. Behöver jag ett bibliotekskort för att låna böcker? Ja, du behöver ett bibliotekskort för att låna böcker. Om du inte har ett kan du registrera dig för ett bibliotekskort vid bibliotekets registreringsdisk. Jag ska se till att ta med mitt bibliotekskort eller skaffa ett om jag inte har det ännu. Det är en bra plan. Kom ihåg att kontrollera förfallodagen för att returnera boken så att du kan undvika förseningsavgifter. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för påminnelsen, Anna. Du är välkommen, John. Njut av din tid att utforska romanerna på biblioteket. Jag hoppas att du hittar några bra böcker att läsa. Tack, Anna. Jag är glad att dyka in i en ny historia.